gick in om Claes Olsson faktiskt. En liten sväng bara för att hörlura. Och köpt läget lite. Kopior till iPhone-lura. Nice price. Hej. Ska vi se här. Jag har tittat på hörlura här. Många gånger. Jag har ju köpt. Jag vill inte ha med sladd. Det vill jag ju inte. Så iPhone-lurarna är på gränsen till att jag använder dem. Jag har ingenting. Här har jag som är sladd på dem. Men de kostar 200 kronor, men de var ganska coola ändå. Kanske köper dem. De var skitcoola. Oh my god. Oh my god. Pengar. Mobilskada. Mobil. Ja, det händer inte så mycket. Jag pratade med pappa precis faktiskt. Och ja, det var bra med honom. Lika bra som det är med mig ungefär. Och precis lagt in tuggum i munnen, förlåt. Jag letar till min iPhone 6. Yay, titta vad snyggt. 100 kronor? Nej. Skal har jag så det räcker att bra. Om det är så att jag ska köpa skal så blir det på dollarstore. Billiga och bra där. Jag letar efter färgpennor som jag använder. Här är bara tusch. Det tycker vi inte om. Faktiskt inte. Halloj. Man har ingenting mot Coop. Inne på Coop nu. Jag skulle ha en scanner som vanligt. Inga konstigheter. Och de höll på att byta ut sina scannrar. Här till några nya konstiga grejer. Och det var jätterörigt. Och ja, vad det var. Så stod där en stor jävla skylt scannrar. Och sen med en pil. Jag inte gick så att se, lite stressad. Jag kan inte läsa. Men liksom ändå, det stod så jävligt. Alltså det var så bara, för helvete. Men det står faktiskt skannrar där. Jag är på tygkunnarsmarknaden nu. Och skulle se om jag hittade de jag letade efter. Som man kan stoppa ner tabletter i, men de verkar inte finnas här. De är inte här alltid här. Här är... sån sparbok. När man får klippa och jävla evry. Fixa mig sen. Men nej, det är ingenting sånt här. Jag kanske hittar det imorgon. Kanske. Vi får se helt enkelt. Sen är det i alla fall bara mjukt godiset. Och sen ska jag kolla jackor helt enkelt. Ja, då var jag färdig inne på Coop. Och jag handlar godis för hela 15 kronor. För 2 dagar. Det är så nice. Jag är inne på Castles nu, tror jag. Den heter så i alla fall. Tror jag att den heter så. Jag är inte säker att du uttalar det. Jag letar efter då jacka. Och jag köpte den gröna jackan som jag hade i morse. Jag har köpt här. Här är jackan. Här är bara tantjackan. Och som jag då hittar någon jacka som jag tycker om. Då är den ES. Alltså man känner sig som en flodhäst. Alltså jag är så trött att jag kan gråta när som helst. Åh gud, jag höll på att ramla någonting. Rör inte. En gubbe ser mig. Vad håller hon på med? Ja, pratar med sig själv i en kamera. Yay! Nej. Fan vad tråkigt. Nu är det. Jag ska gå med åt Dressman. Men jag går nu in i andra affärer emellan, helt enkelt. Bland ju bokhandeln, en liten sväng om där, bara för att checka läget. Och sen genom Tiger också. Jag är inte så bort hem. Jag kan bara gå här nere och döda tid. Men... fortsättningen väl jag. Ja, då var man färdighandlad. Nu skramlar det igen i min ryggsäck och jag hatar sånt skramlande.
Jag sitter med en som dricker öl i bilen. Jag hoppas det är alkoholfritt. I alla fall, jag är färdigshoppad in på Coop. Jag skulle ju ha, boxershorts. Men jag tänkte fel. De var 100 lapp dyrare än vad jag hade tänkt mig. Så det blev inget boxershorts. Ah, så nu ses. Jävla mag. Jag var inne om bokhandeln. Fönstershoppade bara. In om Tiger också. Hittade ingenting där. Vad var det mer jag gick in på? Det var det. H&M var jag också inne på att kolla jacka. Ingenting heller. Provat 2 stycken. En på här. En storlek för liten. Och en på dam. Storlek för 4. Och det är det största som de har. Och det var alldeles för liten. Jag fick inte på mig den ens en gång. Jag är för bredaxlad. Och att jag ens försöker. Lägg av. Faktiskt. Ja. Motorrösta helt enkelt. Och sen är det hemåt. Klockan är nu närmare 12:30 ändå. Så nu går jag kors och tvärs här. Jag bor ju i Arlöv. Jag äger det. Yeah! Oh my god. Så senare. Alltså jag hittar så jävla mycket. Här är för sig inte min storlek. Men här är leggings i jeans grej. Skitsnygga. Det är SM. Det går ju aldrig på mig. Jag har hittat en poncho för 99 kronor. Där. Och sen hittade jag en tröja tränings man kan ha på gymmet. Så ovanpå där XL, alltså det är ju min storlek, inga problem liksom, men 150 spänn. Ska vi se, här har de faktiskt en grej, jag har också har de hopprep. Det letar jag efter. Nej, ser jag inte så. De har hantlar, tyngder av olika slag och sådär, men inga hopprep. Nej. Nu kommer vi till julsakerna och lite så. Jag skulle kolla på ett mackejärn faktiskt. Kaffebrygga. Här, mackejärn. 150. Samma som min där hemma. Vad är detta? Vaffeljärn. Oh my god, det här äger ingen. 200 kronor. Mikrovågsugn äger jag och den fungerar hur bra som helst. Alltså, det var inte dyra grejer, men jag måste ändå hålla i mina pengar. Jag kan inte liksom bara köpa för att köpa. Nu skulle jag behöva ha en sån batterigrej till telefonen. En sån som man laddar upp och sen kan man ha det med i ryggsäcken och ladda liksom vad som helst. Det skulle vara bra för mig nu. Faktiskt. Men i alla fall. Jag får se om de har det här. Annars får jag skita i det. Och jag hittar världens sötaste julgran. Alltså helt sinnesrikt. Alltså jag tror att jag har något liknande. Den var inte stor. Jag hittade den i lila. Titta. 40 kronor! Jag måste inom hit här imorgon igen efter jag har handlat mat. Oj, jag hittar färgpennor. Hur många som helst. Oh my god, jag här står en steg i mitt hjälp. Så jag får gå runt om, det gör mig ingenting. Jag tycker om att promenera. Helst när man glömmer sin plånbok hemma. Det var den jag glömde hemma. Innan. Ska vi säga 50 kronor. Mjölabjok i någonting, jag kan inte läsa vad det står. Ja, jag ska kolla och se vad det är för någonting, jag återkommer. Ja, nu är jag på väg hem, klockan är 20:01 när som helst. Jag har köpt godis till idag och till imorgon. Men så tänkte jag ska inte äta det förrän senare ikväll. Nu vet jag faktiskt inte. Så tänkte jag liksom bara nej. Jag känner liksom jag måste få unna mig. Utöver. Alltså jag har unnat mig väldigt mycket idag. I alla fall. Jag har köpt istället för påskägg.
med godis i. Så har jag köpt Halloween dödskalle med godis i. Jag ska visa det när jag kommer hem sen. Så nu, det börjar bli varmare ute. Jag har redan svettat sen tidigare. Så jag behåller faktiskt jackan på. Men jag ska ta mig en dusch när jag kommer hem. Oh, gud. Yes. Ses där hemma sen.